vann de också boll här och kunde starta anfall. Bollen är lite intressant. Jarjoe får inte till någon riktig träff och så kommer Berkrot. Holmberg, nummer 27 förra säsongen. 7 numera. Mm. Och Holst. Jag tycker också att Elfsborgs nummer 6 Römer har börjat matchen på ett väldigt bra sätt. Han är korrekt placerad. Han är ett par gånger när Djurgården till synes har haft den under kontroll. Senast nu när Edwards blev av med den. Jarjoe. För att ta en vrist så drar han med insidan och mer kontrollerat då. Riktigt bra gjort av Vittry. Mm. Aslak Vittry och ledning Djurgården. Då är det då upp till att diskutera. Hans på Chilufya. Kommer bollen i djupet igen mot Alm. Backarna är lite försiktiga med det hala underlaget. Såg Ekdal ramla förut till exempel. Ja. Nej, men det snöar ganska rejält här innan matchen så den är bra blöt planen och bollen sticker en del så att det är klart att man vill sätta fötterna rätt så man inte gör något misstag och halkar eller så. Rune Larsson, riktigt tuff flick i det fysiska spelet. Men också Kalle Holmberg som har stått upp väldigt bra mot mittbackarna i Elfsborg så långt. Det är en rejäl match han går där. Edwards sätter igång. Jarjoe. Ja, det blir en bra skarv det här och så finns det läge i mitten. Hot på Johan Larsson. Ja, det är bra mot Okomo. Här är Jarjoe. Och här, Ockels. Varsot in med räddningen. Römer. Oh. Och ingen signal. Där uppe. Ja. En bra slagen boll, Berkrot mot Kalle Holmberg som får bollen lite för långt ifrån sig. Gojani städar upp tillsammans med press ifrån Djurgården men släpper vidare mot Berkrot som utmanar Johan Larsson. Då är han ju snabb. Fastnar på Jarjoe. Ja, och har man den snabbheten ska man givetvis utnyttja den. Den har haft relativt bra kontroll på Chilufya. Det måste jag säga. Svår spelare att möta som är så kvick som han är. Men Strand med sin fart har klart det bra. Även duktig i det här vändningsspelet och att han läser när Djurgården ska... Ett rött var tionde match i lite åt här. Holst. Ockels. Mot Vartutin. Offside på Chilufya, han går inte på bollen. Jarjoe. Frisparken i Alms. Yta att gå på. Här är Berkrot igen. Vittry kommer också. Edward fanns där inne. Kontringsläge. Så fort Djurgården spelar en boll bakåt så kommer Elfsborg lyfta upp sitt lag. De ligger inte kvar utan hela tiden upp och stressa för att vinna tillbaka bollen tidigt.
Schüller. Egentligen spelmässigt bör nog Elfsborg vara hyfsat nöjda också. Ja, det tycker jag definitivt så. Gör en bra halvlek Elfsborg trots att de ligger under just nu. Jag tycker att de har skapat så pass mycket målchanser att det är nästan konstigt att det var... Eriksson drar iväg i djupet, får inte bollen, Jardoué. Och titta på yta här för Chilufya och Bärkro, två vindsnabba spelare. Har Jardoué koll på det här? Det har han verkligen. Ja. Lysande försvarsspel av Jardoué. Ja, det tillhör en premiär det också. Ja, det såg värre ut i Norrköping där snön hade lagt sig på plan. En bit norrut. På Djurgården med sitt inläggsspel. Så det gäller för Djurgården att komma upp nu att få behålla boll inom laget så att de inte bara får bli jagande. Det blir tungt att möta Elfsborg. Jag har sett flera gånger om här nio målvakten i Djurgården var Chutin. Han går gärna ut på bollarna men boxar. Ja, han har varit ut flera gånger i... Magnus Eriksson. Läget mot Holmberg. Jardoué får inte undan bollen klockrent. För bland de svenska domarna. Tycker han tar rätt beslut och har en bra nivå på matchen. Det känns som att det här med blick för spelet, det är inte så dumt att ha det som domare heller. Om han, nej, det är nog en viktig del. Ja. Den här gången hade man helt öppet där längs vänsterkanten när Rockels kom i djupet. Ja, det svänger ordentligt i matchen nu. Och saknas inte nästan lägen heller. Det gör det verkligen inte. Hela tiden händer saker och fortsatt mycket intressant att titta på. Ta bort bollen. Bra Elfsborgsperiod nu också, vinner tillbaka boll tidigt. Duktiga, skickliga på att hålla bollen inom laget och förflytta den. I en ring på egen planhalva för att möjligen då snacka ihop sig. Bestämma sig för vilken väg man nu ska ta. Ingen av det tänkta mittbacksparet då.